Det här är Vakna med Energy. Live vid kanal 5 och på radio. Vakna med Energy. Men de har kommit hit nu. Våra morgongäster, vi säger välkomna till inga mindre än Army of Lovers! Tack, tack, tack. Alltså det här är så mycket nostalgi så jag vet inte var jag ska ta vägen. Mår ni bra? Kan det är mig du tänker på då. Ja, vet du. Alltså jag läste precis lite i papperna jag fick om er. Alltså ni drog igång 88, Alexander. Ja, det stämmer. Alltså det är rysligt länge sedan. Det är väldigt, väldigt, väldigt länge sedan. Men vi är fortfarande väldigt unga jämfört med Tommy Körberg. Ja, det är det. kan du inte berätta, Jean-Pierre, hur hittade ni tre varandra? Ja, alltså vi måste faktiskt credda Camilla Turin, våran kostymdesigner, det som sammanförde oss. Och vi blev sammanförda under Barbie-perioden. Ja, det var det alldeles före där. Men grejen var att vi gick alltid, vi var alltid ute varenda kväll. Alltså, för att klockade på klubbarna jämt. Ja, så det går till precis. Så var det så att en gång i tiden så var den här äldre herren fick för sig att klä ut sig i klänning och rosa peruk eller hur det var där. Av någon anledning så själv höll jag på med ett annat band som var väldigt mycket så här, enklare eller mer rockigare, lite svart t-shirt och jeans och sådär. Och så råkade jag gå på Ritz och där fick jag se den här galna transvestiten Barbie som då var Alexander Barb. Och där bak stod det också en väldigt söt pojke och dansade och svängde på stjärten som heter Jean-Pierre. Och sen stod det någon tjej där som jag inte alls kommer ihåg, som jag inte alls förstod vad han gjorde där. Då tyckte jag att, nej men gud, vad är det här? Så såg jag genast en ingång i logen där, eftersom jag hade jobbat lite med Camilla Thulin som hjälpte till och stylade. Ja. Så jag klämde mig in där och då blev jag och Jean-Pierre bakgrundsdansare faktiskt. Vi hade väl någon hit där också med Barbie. Har du varit bakgrundsdansare, Alexander? Nej, de var bakgrundsdansare bakom mig. Jag tänkte väl. Och vi kunde inte vänta oss att han ställer upp i Let's Dance heller. Sen var det som hände var att i Sverige ville ingen veta av oss. Alltså, svenskt 80-tal, det var liksom Ulf Lundell normen för svensk musik. Så vidrigt var Sverige. Det var Nordkorea på den tiden. Och grejen var att vi var med på någon fest på Melody i Stockholm. Och då var en engelsk modetidning som hette ID där. Och de tyckte att Camilla var så ståtlig så de plåtade henne och satte henne på omslaget nästa månad. Och sen ringde varenda engelsk skivbolag och ville signa det här nya bandet från Sverige. Och då hade ingen i Sverige hört talas om oss. Så det var så Army Lovers rullade igång. Men vad skulle du säga, Jean-Pierre? Vilken var er styrka då, back then? Alltså då, tre fullständigt orädda... Oseriösa, ja, men väldigt, väldigt olika och lekfulla. Lite uttråkade. Väldigt snygga människor. Ja, men Stockholmsscenen var ju ganska tråkig, men det fanns en liten sån där gryende klubbscen på gång. Plus att fortfarande, vi låg ju med allting alla tre, det gjorde inte andra människor. Men vi låg med allt som rörde sig. Det är bra sätt att bygga nätverk. Det hade vi gemensamt, våran sexaptit. Sjukaste minne med Army of Lovers, vad skulle du säga, Camilla? Oj. Den måste vi ta, det är om vi säger så här, det är väldigt många drinkar som det ramlat ner piller ifrån elaka människor i våra liv. Stackare. Ja, stackars oss. Typiskt Alexander skyller ifrån sig direkt. Men sånt där händer aldrig med. Jag har aldrig fått något i drinken. Och har du inte? Jag försöker ställa bort min drink. Och så du önskar att du har. Jag går nu och lämnar min drink. Här är den. Live i kanal 5 och på radio. Vakna med Energy.